Nej, jag kan ju inte gå för jag har ont i mitt här. Jag måste ju chilla. Så jag skulle backa min voj och så råkar jag köra över min häl typ. Så när jag... Ja, jag skiter inte i hälen. Fan, Dennis! Såg du vad jag hände, Linus? Nej, alltså han gick en halvtimme innan mig. Och jag tänkte att det skulle vara helt lugnt liksom. Men så kör han över sin fot. Det är många bull för dig idag, så det är bra. Ja, det blir fan oss. Det är fan typ två stycken. Fan, kör med Nocco alltså. Nocco är fan 100% win rate. Ja, jag såg att du körde på Nocco. Alltså, Red Bull, vi har typ 0% win rate med Red Bull. Ja, det är sjukt. Dricker jag en Nocco så skiter jag ner mig. Då har vi en snabb 2-0 idag. Eller? Ja, men alltså, det tycker jag det får bli. Det tycker jag det får bli. Lite mer än 2 månader. Så. Vi har 100% win rate på Nuke på HLTV. Och den bara fickade mot oss liksom. Ja. Shit, det är ändå ganska stor datamängd de har. Ja, alltså, det är... Sluta ta tid på det, man. Fucking byt om. Fattar du? Fuck, det är aldrig stor för Nico. Kom aldrig lyssna på det igen. Byt om så vinner varm upp. Kan du titta om? Jag håller på att städa mitt bord för det var en fucking skåning som sa att jag skulle göra det. Vem? Robin? Good! Kista på tre. Warmall direkt med killar, okej. Okay. Yeah. Ett, två, tre. Kista! Jag kör, det är bara pigga bror. Säg. Jag kör dörr. Nice. Kista så. Halv HP. Halv HP. Nice! Woho! Ett rim. Åh, vad bra. Kink. Bra, det är slut. 100% win rate. Ja, det är fan sant alltså. Boom. Kista! Spring, spring, spring. Springa, Fredde. Ja, nu är jag fan bort dem. Boom! Det behövs alltså. Du skiter hårt. Och var president of all time. No to the division. Boom. Nice! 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 Let's fucking... King, King. Hey, dude. Boom. Inte ens svårt, säger jag. Tack, Fredde. King! Vad den här var hundar, alltså... Men det är bara inte meant to be. Men vadå, vann vi upp dem här? Okej, let's go! Ja, vi fucking kör. Vi hittar Lazy Lion sen. Så vinner vi massor och köper en direkt efter. Ja, jag köpte 10 stycken. Köpte 10 stycken? Jag vet inte som jag har råd, jag vet inte hur det kostar. Ja, det är dyrt alltså. Det är typ 30 000 dollar. Vad är råd, men det är liksom... Ja, det, alltså, då börjar du gå in på så här stor del av mina pengar. Ja. Vad köpte du? Jag köpte Lazy Lions. De är bara noll liksom. Nu. Ja. Så bara skjuter det och kontant i vårt hus. Nej, det är väl Lazy Lime istället. Vi går inte tillbaka. Printa en bild på den så jag ger den till tjejen. Liksom. Jag har en bild på min Lazy Lime. Liksom. Jag fyller ju 30. Kör! Okej, let's go! Everyone here! Ah, för mycket. Det får bli så alltså. Oh, den där tar vi. Vet alltså, du hur gammal den här är eller? Okay, den här då? Snacks? Nej, det är inte snacks. Det är twist. Oh, den var ju fnätig. Åh, oh, herregud. Och så är det en Pasha tror jag. Vet du hur gammalt det här är eller? Ta device. Ska jag ta den här eller? Sjukt, han har köpt en device sticker. Alltså, han har betalat min lön. Nej, han var yngre. Det är 8 minuter nu till matchen. Så... Hej, bult dig själv, Linus. Får jag höra dig svika? Får jag ett kik? Alltså, jag är ingen brådbilden. Okej, nu är det inte. Nej, men alltså, jag gör det inte alls. Jag spillde oss. Helvete, mannen. Det var bra alltså. Kista på tre, okej? 1, 2, 3, kista! Jävligt nice ställe, alltså. Aldrig varit där. Jag måste för kista. Jag har inte heller varit på kista, faktiskt. Lägga ner ett. Han är i Florida någonstans. Första flash.
Andra flash. Framför hut, framför hut, framför hut. Olof får på hut. Olof får på hut. Det var fyra där. Alltså. Det är väl aldrig. Okej. Blir sista, det blir knark. Vi kör nytt typ Forex. Forex på tre, okej. Okej, ännu mer. Forex på tre. 1, 2, 3, Forex! Yes! Tid. Vi har pick på dem. Han säger vad. Säg var. Ja! Fett bra. Skoja! Ja. Nice. Nästa på hallo. Sista. Göm dig. Ja. Nej! Fucking bra alltså. Fett bra man. Jag ska döva bara. Vi kör jobba det här. Vi blir väl då. Ja, det där är, vet du vad det där? Det är Big Dick Energy. Ja, det där är Big Dick Energy. Vi har den här rundan. Vi har den här rundan 3 och 5. Det var 3 och 5. Alltså jag vill inte vara den som är den dock. Nej, men Guelli. Världens bästa spelare mot mig. Jag vet han quickscopar inte så han hoppsköt mig, han quickscopar mig. Han gjorde bara vill med mig. Knife 24. Knife 24, start 28. Ja, Forex på 3. 1 2 3 Forex. Gör det. Kan vi fortfarande göra det? Varför? Om vi vinner. Tror du om vi vinner imorgon tror jag. Grämt oss. I think a lot of things went wrong individually. I had a really bad third map and yeah, pretty disappointed with that, but it's CS, we have a new game today, so you can't really drag it with you. Other than that, I think our execution was pretty bad. Could have closed out Nuke. We had a 13-7 lead. And in general, we kind of struggled even to get the Ancient, which was our own map pick. So yeah, of course not satisfied at all. I think you touched it really well. We knew it was like not a kind of a must win, to be honest. Like Gambit is a really good team, and yeah, being able to beat them after losing to Furia is harder, right? A lot harder. So yeah, just disappointed, but we haven't given up. We know it's still sort of in our hands, right? And yeah, just want to give everything today. You think that's a good duel to take? Kill you with no, but I think Hampus can do it. That's the difference. You can see if he buys an orc and you're like, ooh. Yeah. Ooh. You guys don't see it, but I actually do this quite often. Yeah, well, Devis said that we have zero money on Ancient. Devis said like, yeah, we got this round. 3-5 retake. You're right. Shit. There's like zero money left. Yeah, I was like, I knew the money. I was like, oh god. Yeah, that round I didn't really understand that they said go for it as well. I was like, hey, man, we're still saving here. What the fuck's going on? It sounded like they were playing. And I was like, okay, I'm going for it. And yeah, I killed two bananas. It's a full fucking Braveheart mode on Devin. Let's fucking go. Yeah. Good. No. You want to say something? No, I think that's everything. Good. Let's new huddle this thing. Flapcock. Flapcock. Yeah, Beyblades. Beyblades. Beyblades på 3. 1, 2, 3. Beyblades! Ja, Beyblades! Snurra igång! Snurra! Jag känner instans. Vad säger du på danska där? Försöka trycka ut det sista. Ja, 3, 2, nu snår vi! Det smakar. En till. Två. Nej, sitta offside. Sitta offside. Sista sight. Vem är det, Nico? Ja, det var cross med bomb. Nej! Nice! Enkelt. Bra. Nice, guys. King. Take them. Det var helt okej, bra. Nice. Angel, alltså. Det är en kart. Alltså, fattar du hur mycket korn den där kan plocka direkt? Alltså, bara... Oh, fan, nu. Okej, Beyblade på 3.
1, 2, 3. Beyblades! Alltså, nu snurrar vi. Nu snurrar vi! Alltså, det är så jävla nice. Alltså. Jag saknar det här. Let's go. Nice! Sola! Jag ska döda 80% HS. Det är fan bra. Så du har bra insta alltså. Oh my god, är det tredje kartan? Åh nej, fyra, jag vann en karta. Min rann i sista också. Cheer for Liquid to win. And we make playoffs. Det är bara jag, alltså okej, jag är nöjd med våra inkomster. Let's go Liquid. Jag bara frågade att det spelar jävligt bra inkomster. Åh, Solle, men no! Ja! And Snurry continues to secure it for Furia. To save the weapon for Billy, Liquid to 14 now. Liquid är fan bäst. Liquid är ändå bra. Fixa soffan nu. De har mot oss. Fixa soffan. Robin, nu fixar du din nattid. Ni måste lyfta på... Tyst, Robin! Snälla! Han är ner, mannen! Det finns inte. Nej! Woho! Let's go! Yes! Asså, Robin, du kom! Åh, nu är det close! Asså, jag kom! Yes! Jag kom från det här! Leon! Jag sände en guy message. Let's fucking go, boys! Let's go! Playoffs. Let's go! Boom! Playoffs! Det var fan stabil. Stabil Pro League-slutspel. Det var inte ens nära. Det stod inte 15-11. 15-11. Fan vad gött!